Hej och välkomna! Socialt arbete, ja, vad tänker man på då? Oftast kanske en person som hjälper en annan, eller hur? Men bakom det där mötet finns det ett jättestort system. En otroligt komplex organisation. Idag ska vi försöka packa upp precis det. Hur systemet är byggt och framförallt varför det ser ut som det gör. Så, just det. Varför är det så himla komplext organiserat? Det är liksom kärnfrågan för oss idag. Man kan se det lite som ett pussel, du vet, med bitar av historia, ideologi och ren rå praktik. Och nu ska vi försöka lägga det här pusslet tillsammans. Okej, för att fatta hela det här maskineriet, då måste vi ju börja där det verkligen händer. Alltså i frontlinjen. Det är ju precis där, i mötet mellan socialarbetaren och medborgaren, som alla de där fina reglerna, budgetarna och teorierna faktiskt blir till verklighet. Så låt oss zooma in på den. Den här organiserade hjälpande handen. Och då stöter vi på ett begrepp som är helt centralt här. Gräsrotsbyråkraten. Det var en statsvetare, Michael Lipsky, som myntade det för att beskriva just den här rollen. Du vet, socialarbetaren som blir systemets ansikte utåt. Tänk dig, i varje enskilt möte måste de tolka lagar och riktlinjer och sen anpassa dem till en helt unik människa. De har ju ett visst handlingsutrymme, liksom frihet att göra egna bedömningar. Men det är ett utrymme som är proppfullt av riktigt svåra dilemman. Så, för att verkligen förstå varför gräsrotsbyråkratens situation är så sjukt utmanande, då måste vi backa bandet lite. Vi måste titta på den klassiska mallen för hur en offentlig organisation överhuvudtaget är tänkt att fungera. Den här grundritningen har format i princip allt, men den har också, som vi ska se, sina väldigt tydliga gränser. Och här har vi den Max Webers byråkratiideal. Alltså tanken var ju, på sin tid, helt genialisk. Verkligen, att skapa en organisation som är helt opartisk och supereffektiv. Tänk dig en maskin där glasklara regler ser till att alla behandlas exakt lika. En plats där godtycke och att man favoriserar vissa, det ska helt enkelt inte finnas. Men det är precis här vi stöter på en fundamental krock. Webers modell, den är ju i grunden inspirerad av industrin, av fabriker. Den är helt perfekt för att bygga bilar på ett löpande band. Men vad händer när råmaterialet inte är en bit plåt, utan en levande människa? En människa som har egna tankar, egna känslor och faktiskt en röst att ifrågasätta med. Då blir det ju något helt annat. Ja, precis. Den där krocken ledde ju till en motreaktion, såklart. Forskare började inse att vi behöver en helt annan sorts teori. En teori för organisationer som faktiskt arbetar med människor. Något som är skräddarsytt för yrken som just socialt arbete. Och det är här som Jeheskiel Hassenfeldts idé om människobehandlande organisationer kommer in i bilden. Det som är så himla intressant med hans modell är att den ser klienten på två sätt samtidigt. Dels som råvaran som organisationen ska forma eller hjälpa, men också som kunden som ju faktiskt bedömer resultatet. De är alltså aktiva deltagare, inte några passiva objekt. De kan ifrågasätta, de har egna mål, de kan påverka hela processen. Det ändrar ju allt. Så, när vi ställer de här två modellerna sida vid sida, då blir det ju glasklart. Webers ideal är den här förutsägbara, rationella maskinen. Hassenfeldts modell, å andra sidan, beskriver en helt oförutsägbar verklighet. Ett moraliskt projekt där varje möte är unikt och komplext. Och det är exakt den här spänningen mellan de här två idealen som socialt arbete hela tiden måste navigera i. Men precis när man tänkte att den där spänningen mellan byråkrati och mänsklighet var nog att hantera, då kom det en helt ny våg. På 90-talet. En revolution inom styrning som skulle rita om hela kartan för offentlig sektor. Jag pratar såklart om det nya styrsystemet. New Public Management. Ja, under 90-talets ekonomiska kris så började man ju se sig om efter nya lösningar. Och vart blickade man? Jo, mot den privata sektorn, mot näringslivet. Man lånade idéer rakt av därifrån. Och resultatet blev alltså New Public Management, eller NPM som det kallas. Målet var, på pappret, ganska enkelt, gör den offentliga sektorn mer effektiv. Hur då? Jo, genom att få den att tänka och agera mer som ett företag. Och logiken bakom NPM var ganska rakt på sak.
Steg 1. Börja se medborgaren som en kund. Steg 2. Låt privata och ideella aktörer börja konkurrera med det offentliga. Steg 3. Fokusera stenhårt på mätbara resultat. Och vad blir då konsekvensen av det? Jo, steg 4. Kräv in enorma mängder dokumentation, för annars kan man ju inte utvärdera och jämföra. Och ja, det här är ju resultatet av den logiken. NPM skapade ett helt nytt landskap. Helt plötsligt fanns det inte bara en offentlig sektor. Nej, nu fanns det 3 olika typer av aktörer som alla levererade sociala tjänster. Den offentliga, den ideella och den privata sektorn. Och grejen är ju att de har helt olika drivkrafter, helt olika sätt att styras på. Okej, men det här fokuset på mätbara resultat, det skapade ju en omedelbar följdfråga. En ganska logisk sådan. Hur vet vi egentligen vad som funkar? Om vi ska mäta måste vi ju veta vad vi ska göra. Och det här ledde nästan oundvikligen till nästa stora trend. Jakten på evidens. Alltså ett krav på vetenskapliga bevis. Ja, logiken är ju ganska enkel att följa, eller hur? Om man ska kunna mäta och jämföra resultat mellan massa olika utförare, då måste ju alla använda metoder som vi vet är effektiva, som det finns bevis för. Och detta blev startskottet för det som kallas evidensbaserad praktik, EBP. En idé som man för övrigt lånade rakt av från sjukvården. Så vad är EBP då? Jo, kärnan är som en slags 3-stegsraket kan man säga. Man ska väga samman 3 saker. För det första, den bästa forskningen som finns. För det andra, den professionelles egen expertis och erfarenhet. Och för det tredje, och det här är superviktigt, klientens unika situation, värderingar och önskemål. Målet med allt detta är ju såklart att säkra kvaliteten och se till att man använder metoder som faktiskt fungerar. Men det här skapade ju också en helt ny debatt. För det är lite av ett tveeggat svärd det här. Å ena sidan har vi ju ett potentiellt fantastiskt verktyg för att säkra kvalitet och använda våra skattepengar på allra bästa sätt. Men å andra sidan finns det en risk. En risk att det professionella handlingsutrymmet, det där vi pratade om tidigare, krymper. Att komplexa mänskliga problem pressas in i färdiga mallar. Och, inte minst, att all den här jakten på dokumentation tar tid från det som faktiskt är viktigast. Mötet med klienten. Okej, låt oss försöka knyta ihop säcken här nu. Vi har sett hur lager på lager av helt olika idéer, från byråkrati och humanism till marknadstänkande och vetenskap, har byggt den verklighet som dagens socialarbetare måste jobba i. Och allt det här leder oss fram till deras moderna dilemma. För tänk dig, dagens gräsrotsbyråkrat står mitt i en korseld av olika ideal. De förväntas följa byråkratins stenhårda regler, men samtidigt ska de se varje människa som helt unik. De ska jobba effektivt, precis som marknaden kräver, och på samma gång ska deras arbete bygga på vetenskaplig evidens. Det är, för att uttrycka det milt, en otroligt komplex balansakt. Och allt det här, allt vi pratat om, det kokar egentligen ner till en enda evig spänning som definierar hela yrket. Det är uppdraget att hjälpa enskilda människor, samtidigt som man har en funktion att kontrollera och upprätthålla samhällets normer och lagar. Hjälp och kontroll. Det är ett dilemma som finns med i varje beslut, varje dag.